Ja, kan han väl kanske få. För annars så kommer ju en person emot han här och så. Precis. Dessutom så är han heavy här, så att han kan ju inte röra sig fullt lika många steg som du kan. Nej, det var det jag funderade på också. Räknas tumble som en move, man ord? Nej, du får göra en move alltså. Det blir en move. Precis. Ja, du får göra det som en rörelse, en move. Och då kan du ta flytta ut alla dina steg i så fall. Du tar inte bara ett steg, utan flytta alla dina steg du vill göra. Sen kan du attackera om du vill. Sex steg. En, två, tre, fyra, fem, sex. Och därifrån sköt jag och gick åt helvete. Ja. Då är vi. Då blir det bra. Då är det Basse. Ja, han är väl inte helt dum i huvudet, tror jag inte. Jo, det är han. Nej. Jo. Så då kommer han att backa. Så inte ser han längre. En liten sak bara, Henrik, innan detta. Har du lagt till plus ett på dina attacktärningar förresten, för blessingen? Ja. Ja. Jo! Det hjälpte lite. Det hjälper ju inte när man ens står och skadar ju. Ja. Ja, det är Anders. Jaha, jag är fullkomligt värdelös, så jag vet inte vad jag ska göra. Mana potion. Mana potion. Just det, Moon Man, tänk om sådana fanns. Jag kan inte göra så mycket av någonting just nu egentligen, så... Jag kan förklara här för dem att han har varit stygg och gjort fel och det ångrar sig. Ja, jag står här och vaktar då. Ja. Topsy, jag vill ha en stabiliseringsslag från dig. Jag får det väl det då. Inte det går så bra. Nej, men du kommer närmare. Gorm. Tappar det något, eller? Nej. Ja, du förlorar alltid en poäng så länge du misslyckas. Ska jag slå på att lyckas? En etta på en T10. Första gången jag inte slår det. Ja, det är enda gången vi inte slår det är när vi ska stabiliseras. Ja, du får ju välja att säga att du skulle slå en 10. Gör en full move upp hit så kan du se han sen. Han hinner inte fram till det, så kan du vara som en boxare så springer runt han. Jo. Nej. Du kan springa runt och så kan Anders försöka skjuta honom. Om han ens kan träffa, det vet jag inte. Nej, det kan han. Nej. Då får Anders springa runt honom. På Natural 20, det är ändå. För Gom kan ju faktiskt träffa honom. Du gör full move helt dit helt enkelt. Ja, och kolla in i rummet. Ja, vad gör Mr. Elacking? Han stänger nog dörren, skulle jag tro. Ja. Nej, men där ligger det två lik i vägen. Ja, eller blivande lik. Den öppnades in då. Shit. Jag låg där. Ja, men slå 50% chans då. Du kanske ramlar alla framåt. Slå du högt så ramlar du framåt. Ja, grattis! Jag har ett problem att få igen dörren där. Han tumlade in i rummet dramatiskt. Så. Jo. Fast om Gorm ställer sig där, då backar han ju dit. Dit, ja. Ja. Lika en brinnande bedroll där. Kan du inte kasta in den i rummet hos honom? Jo. Ja, Gorm, bara förgifta oss. Gorm går helt enkelt. Ni, okay. Det vore jätteroligt om du gör det. Fumla ditt
din throw roll, alltså din ranged attack, och landar rakt på Jonas och Topsy. Det var kul. Men det var väl half cover här nere någonstans, va? Ja, jag funderar på där. Funderar jag på att ställa mig. Ja. Så provar jag att skjuta med plus 3 där. Mm. Shoot, shoot. Natural 20, rulla igen! Bara för skojs skull. Nej, men du gör max skada. Say a one-liner. Blarg, säger jag. Blarg, ja. Smile, you son of a bitch. Får en sån här dramatisk inzoomning. Så! Efter det så springer jag fram till Topsy, för hon ligger och blöder, och sen så försöker jag få stopp på blödningen. Ja, men slå, du har en 10% chans till här nu innan, va? För den har vi inte slagit för dig den här rundan, eller hur? Nej. Nej, så gör det först, så. Ja. Misslyckas du med den så blöder du fortfarande en. När jag ser pilen tränga igenom halsen på honom och han bara säger och ramlar ihop, då springer jag fram till Topsy. Mm, ja, då springer jag fram till Topsy. Du får ju Annelus, hjälp till här för helvete! Ja, syster, gör du själv eller vad som? Du gör det bäst själv, va? Du är mest intelligent. Jag kan hålla i någonstans. Stopp. Har ni en potion kvar? Nej. Ingen utav er som hade en potion kvar? Nej, det var ingen som hade en potion kvar. Okej. Jag har en shield of faith. Det hjälper inte mycket. Jag har en flaska med gift till. Ja, men det kan ni ha som sista utväg. Men kan jag kanske göra en first aid i alla fall? Ja, en heal, knowledge plus mind bonus. Och jag hjälper till, håll i. Det är liksom bara en DC-10. Så att, jag håller i. 20 plus, så ska vi se, mind och knowledge space. Så, ja, yes. Inga problem. Du stoppar alla blödningar, du blöder inte mer, Topsy. Bra! Så. Det var helt bra igen, säger jag. Jag vandrar oroligt. Surprise! Så här. Second wind! Går om han går runt så här för att springa adrenalinet av sig. Ja, precis. Spring av sig. Väldigt mycket adrenalin i kroppen just nu. Om man då springer dit så ser han att han har en väldigt fin quarterstaff. Ooh, what's this? Nej, den är för stor för dig. Nej, vad ska jag? Ja. Jag spenderar min sista MP för att köra en detect magic på staven. Ooh, it glistens. Yes, quite. I'm gonna identify this later. Mine. Han har en väldigt, väldigt fin rustning också. Ja, men körde tech magic, du borde känna rustningen också, inte? Ja, det ser du. Ja. Allting så. Det är en half plate som verkar fin. Och magisk. Ja. Oh. Vi får väl söka igenom rummet och allting här då, dona oss. Mm. Vi tar det. Vi avslutar med lite luten här så. Väldigt fint möblerat. Tjocka mattor. Det hänger fina såna här gobeläng på väggarna. Mjuk, fin, skön stol finns där inne. Gosiga kuddar i sängen. Ni ser att på ett skåpet där så står det flera viner, fina viner, ett antal flaskor. Aha. Så det gör. Anders, du antecknar. Och det finns lite, ja, lite godsaker, alltså så här söta kakor och såna här saker finns det. Så viner. Det finns det står ett sånt här ett fyrfat i ena hörnet där det brinner ur. Och det kommer värme därifrån, och det misstänker att det finns också en hel del
sådana rökelser som är hällda ner i det här karet, för det luktar ganska så behagligt här inne i rummet. Det finns en silver, enkel mindre silverservis. Ni värderade till att vara värt ungefär 4000 guld för alltihop. Måste jag googla ett ord som jag inte har ingen aning om vad fan det är för någonting. Oops, det är helt fel. Hade han några guldpengar på sig? Oh, vi kommer dit. Ja. Det finns en alabaster skrin som det finns flera olika salvor i. Jag misstänker att det är lite i, som luktar gott och lite så här. Den är värd ungefär 800 guld totalt. Oj. Kan vi snart betala tillbaka den där världsförsvärden? På hans i en buss så har han 9 stycken platinum. Kommer inte ihåg exakt vad det översätter till guld, men det brukar vara i 10. Och en svart opal. Den är värd 1000 guld. Vi delar upp detta sen och så bara skriver du, eller? Ja, han skriver. Här har du en fin halfplate och en fin quarterstaff. Men han var väl en sån här jävla magikastare som du är, va, Andalus? Inte som jag. Jag undrar om inte han var mera åt det... oheliga snarare i det här fallet, men ja. Ja. Tack för det inlägget, medvetens autopsi. Fyra här borta. Helig! Men sådana här stavar och sånt skit, kan du använda, eller? Ja, jag ska bara köra en identifiering på dem. Precis. Ska vi bara klara oss här inne och... Vi lägger Jonas och Topsy i sängen. Kasta ut liket när vi har strippat den. Och... Ja, vi gör det. Lägger den utanför. Jag hugger av huvudet på liket. När ni... Jag släcker bedrollen också. Mm. När ni... Ja, gör det snälla. Ni tittar igenom allting här i... väldigt noggrant antar jag. Så då hittar ni också i det här kabinettet så hittar ni... ett smycke. Ett väldigt vackert halsband med eldopaler. Varje opal är värd 1000 guld var. Surprise! Hur många? 10 stycken. Oj! På en guldkedja med diamantinsättningar. Totalt är guldkedjan värd 5000 guld. Oj. Fan vad pengar. Ja. Skulle Harald varit med om du gillat alla glitter. Kan du tänka då att på en gång i tiden, det här är skrivet för Dungeons and Dragons jättegammal. Då fick man experience points för varje... En extra per guld. Ja. Ah, just det. Delas lika med alla. Nu ska vi se. Vi har då de här vakterna. 12 stycken. Löjtnanten... Att allt är kösat, va? Löjtnanten har alltså... Herregud. 29 stycken ädelstenar i en påse. Värd 100 guld var. En halskedja i platinum som är värd 1000 guld med en insatt topas i. Topasen är värd 500 guld. 1500 sammanlagt. Japp. Löjtnanten hade dessutom också en halfplate.
och en light steel shield. Men det var inte magisk så. Jag misstänker att du gjorde på gammal hedligt Dungeons and Dragons vis. Man bara dumpar all loot i en stor hög och så kör man detect magic och så sorterar man ut det. Ja, som precis. En, ja. Nej, det var inte det. Så chans. Alltså, en half-plate och vad mer sa du? Half-plate och en light steel shield. Sen en vanligt long sword och en long bow. Sen hade sergeanten en chainmail och en light steel shield. Ni har, du kan ta alltså, så många skäktor och så pilar ni behöver kan man väl säga. Det finns väl kanske 40-tal pilar, men det var på varje vakt så hade väl minst ett dussin skäktor var. Jag plockar ut minne från, jag kan ändå plocka ut minne från väggen där de har liksom format en perfekt silhuett av ja, precis. Ja. Ja, det som när ni också går igenom allting så här finns inne så hittar ni också en del papper. Någon som har skrivit till den här personen som verkar kallas Lareth. Lareth verkar i sina egna beskrivningar sig själv kalla sig Lareth the Beautiful. Jaha. Från de här papporna så kan ni utläsa att han har blivit skickad till det här området för att återupprätta och bygga upp en styrka av män och humanoida monster för att samla ihop rikedomar och loot från räder och så vidare. För att återupprätta någonting som de kallar The Temple of Elemental Evil. I've heard that before. Han är en av många, verkar det som har fått det här uppdraget. There are many copies. Men det verkar som att han beskrivs som att vara en någon med som har fått lite speciella favörer. Och man har haft stora förväntningar på honom. Mm-hmm. Han verkar också varit hyggligt uträknad. Han har hela tiden försökt att göra sina räder så långt ifrån det här området som möjligt och försökt att få alla till att dölja sina spår hitåt så att säga. Systematiskt har han också haft ihjäl alla som har kommit i närheten så att ingen skulle kunna ha berätta om det här. De här köpmännen till exempel som ni räddade i början, de uppsatta på en lista över vilka han har och de var planerade att helt enkelt bara vara mat till den här ogren som ni dödade. Okej. Ni ser också att han har rekryterat gnoller, bugbears till sina styrkor. Och utnyttjat, han har låtit den övre delen av borgen vara orörd. Den har ändå varit befäst av flertalet olika monster, eller som naturliga monster då. Han har haft den här lilla styrkan ovanför med vakter. Men de har inte varit invigda i hela den här intrigen. Mer eller mindre. Mm. Och breven var undertecknade som man hade fått av någon annan då, med andra ord. Ja, de är egentligen ett sigill kanske. Ja, det är egentligen ett sigill. Ett sigill ni känner igen från tidigare, den ni hittat. Till exempel det här märket ni hittade i koboldgrottan. Skaraben. Ah. Ja, just det. Usch då. Ja. Det summerar väl vad ni hittade där och kvällen. Vi ska se om vi ska ha lite XP
HP också. Jag ska bara summera vad som hände här precis ungefär efter. Gorm går ut till hästarna som stod här utanför också, fastbundna och lite oroliga. Han hugger av huvudet på Lareth. Mm. Du skulle hugga av huvudet på hästarna. Ja, precis. Och sen så tar han och binder fast Haralds lik i ett rep och sen så släpar han ut det med en spade över axeln. Okej. Okay. Sen så går han ut då, för det var ju frisk luft åt ena hållet där. Ja. Så han går ut där och sen gräver han en grav åt Harald och petar ner han där i och lägger huvudet på Lareth, vad heter nu, vid hans fötter. Mm. Sen så begraver han så fint. Och han luktar lite suspekt. Fränt. Men det är precis som vanligt. Luktar nästan bättre nu. Det har bara gått en halvtimme. Hur mycket tog det här fullt egentligen? I want to raise dead from fifth level spells. Så då blir det level 9 eller någonting där. Ja, om vi får liksom en halv miljon erfarenhet från den här countern. Så. Nej. Fick ni inte. 900 XP, vad får ni? Bara? 900, bara för det. Oh. Inräknat det för förra zonen också. Med förra sektionen också. Sektion ja, det är alla guards och så vidare inräknat. Uff, det var inte mycket. Nej, men... får bonus när man är färdig också. Ja, det är bara jävla slut i alla fall. 300 från level upp här. Mm. Jag skulle bara vakna också. 347,5 från. Jag fick 2,5 XP för att jag påminde Andreas om någonting förra gången. Som var till min fördel, men inte er. Eller ja. Hur var det? Var det värt det? Jajamän. Och all XP. XP? Mm. Ja. Ja. Vi får vila i några timmar i alla fall, känns det som. Sen när vi har begravt Harald, så vad heter det nu, så bara stänger vi väl dörren längst ner i korridoren ordentligt och sen så... Här uppe med, för jag menar här kan ju de kan ju ligga i sängen där, för de är ju inte så stora väl. Jag var lika stor som Harald. Ah! Okej. Okay. Ja, men Topsy är så liten så det är ju inget. Ja, precis. Andarus är ju lite intelligent och kan sköta så, så han får väl fixa det. Ja, jag tar hand om dem så länge. Peta på dem. Titta, det blöder. Oj då, här ser ut ju som lite kallbrand. Det är bättre vi kapar av benet. Ja. Vad är det? Vilar vi en natt så... Level. HP. Jonas vaknar i alla fall. Ja, ja då han får vakna. Jag tillbaka manan också. Ja, den får ni tillbaka. Men vad får jag tillbaka efter denna? Din level. HP. För då kan ju jag ta och bränna mana på och heala upp oss, menar jag. Ja, precis. Så, här kommer till Topsy. Men då får jag börja på minus. Ja, du får ju plus 2 för natten. Okay. Plus den, så nu lägger du 9 då. Plus 2 natten. Och sen fick jag av dig 7. När jag får min mana också, så kör jag en identify på rustningen och quarterstaffen. Mm. Ja, på allt. Och du har ju lagt allt. Jaha, ja, identify. Alltså man får ta en tak i taget. Ja, det får det. Ja, visst. Rustningen är en plus 1 half plate. Plus 1. Okej. Okay. Quarterstaffen är en plus 3. Mine. Om jag har quarterstaff kanske kan jag göra någonting överhuvudtaget i strid. Mm. Då behöver du bara riskera att få stryk. Får jag ta den här rustningen? Ja, ja. Visst. AC plus 8 på den.
Ja. Sammanlagt. Ja, det är 7 på en halfplats plus 1. Då kastar jag min gamla pinne. Du kan inte använda den med andra ord. Halfplaten. Nej, det här plus, den kan ju undras då ju. Ja. Portstaff kan använda. Men var det inte en rustning till? Jo, en vanlig halfplate. Vanlig halfplate. Ja, precis. Topsy, vad har du på dig? Jag har en scale mail plus 4. Ja, då tar du ju en halfplate där då, plus 7. Mm. Ja, det gör jag gärna om jag får. Ja, det är klart du får. Jag kan inte använda den. Varför får jag den? Ja, vi kör inga storlekar eller så här, utan man räknar med att man anpassar utrustningen helt enkelt. Vad bra. När det är en plus 3 på vapen, är det bara attacken eller skadan? Både och. Både och, sweet. Ja. Det kommer ju upp 3 ytterligare då. Då får du, ja. Får du öka upp den till. Där har du. Precis. Oho, jag har en attack med plus 4. Fantastiskt. Ja. Det är lysande. Jag rollar för att få upp mig här. Mm. Nu är jag uppfylld av den. Kan jag få en med? Om någon? Ja. Jag tänkte jag skulle hela mig själv lite. Där får du då. Behöver vad mer? Snällt. Åh, oh, det regnar light wounds. You get a cure light wounds. Din level i HP tillbaka över natten också, Gorm. Ja, just det. Behöver du en till? Ett poäng behöver jag bara till. Då är jag full. Till nästa gång så tänker jag sammanfatta det som är kvar här nere. Det är inte mycket, kan jag säga. Tillbaka nu, tror jag. Vad sa du? Jag tänkte nästan be oss tillbaka nu till civilisation, känns det som. Ja, ja. Ja, nu har vi ju två hästar som kan ta alla våra grejer som vi hittat. Mm. Men det, som sagt, det är ändå inte så mycket kvar här nere. Så att ni får göra som ni vill. Antingen så låter ni mig sammanfatta det. Och sen så skiter vi liksom i stridsbitarna. Och så får ni XP som ni kan få här nere. Eller spelar vi igenom det. Och spenderar kanske en session till på de sista bitarna här. Det får ni göra som ni vill. Sammanfattar låter bra. Sammanfattar. I like the part where we don't have to fight. Yes. We roll like crazy. We suck at it. We roll all the ones. Ja. Så kan vi återgå till byn och så kan få Basse introducera sin nya karaktär nästa gång istället. Surprise! Han är just det, han är Larith the Master, han är med oss nu. Hello! Sorry about that. Oh, it's all right. Can I get my stuff back? No. It's people. Bygones, bygones. Precis. Nej. Jag förbrukar min. Vad hade löjtnanten för vapen förresten? Longsword. Han hade quarter staff. Nej, löjtnanten. Han hade en longsword. Är man det? Longsword, ja. Longsword, ja. Sergeanten hade en morningstar. Ja. Same, same. Same, same, but different. Yxan funkar bra. Hörde yxan smaka bra. Ja. Korrekt uppfattat. Så, hur många sådana? Vad har vi då? He's good. För då. Traitor. Då sammanfattar jag också. Du. HD 2. How many monsters? Så. Whoop whoop.
Då lägger ni till 480 XP till var. 480? Mm, 480. Ort, nu börjar det närma sig. Nu blir det en level upp här. Mm. Sen får ni 1000 XP till för att ni klarar av den här biten. Woo, level! Ja, levla kanske jag får börja på 2. Levla på för helvete. Ja, du är levla på 4. Ja, okej, okay, efter det så vill jag veta vilka era levels är. Anders, då är du level 2, va? Jag är level 4 nu, så. Du är level 4. Jag tror att Henrik också är det. Ja. 4. Jonas? 3. 3. Topsy? Jag kom också på 3. 3. Okej. Okay. Plus 1. Det är en massa annat som jag ändrar mig. Ja. Du får visa mig. 4. Vad var det man skulle stå? Jag hade samma... Vad fan hade jag en D4 plus 2 eller vad hade jag? Ska vi se, du hade en D4 plus 2. Mm. Oh, det är bättre än ingenting. Ja, du får börja på level 2, Basse. Woho! Jag får snittet till 3,5. Ja, 3,5. Sen är det egentligen halva på det. Så jag säger upp till 4, alltså, så vi säger 2. 4 plus 4. Ska vi se hur fan det var. Plus 8. Monster World. Vad är du där? Men hör du, när vi kommer upp till level 3, då öppnar vi upp nästa level spells också, eller? Ja, det gör ni väl. Det är... Hur var det nå? Base attack bonus fick jag bara var tredje, va? Du är en rogue. Mm, oh. Ja. Din base attack bonus är ju en 3/4 level. Jag tror min var en halv level, just det. Det är en halv level. Det betyder jag får tillbaka. Jag får en, så. Du ja, får en. Jag får ingen alls. Nej, inte just. Det är ju sjukt. Ja, ja. Nåväl. Vi får ju upp till base attack bonus 2 i alla fall här. För det avrundas neråt, va? Den är halv level. Ja. Vänta, då är det nästa. Den base attack bonus är 2 nu, ja. Andreas, du hade ändrat någonting i reglerna. Ja, det är vad för människor. Ja. Det är en plus 1 på en skill. Plus 1 till en skill på 3D level. På 3D level. Mm. Och det är samma sak med stat gains. Ja, den har alltid varit så. Var tredje level. Ja, den har alltid varit så. Ja. Så då ska jag ska lägga ut en på skills och en på statistics. Du Anneli, du får välja en av dem som du lägger en på. Så, nu är 31 MP.
Hur var det med increasen där man slog en? Men vi kan ta den första, för jag tänkte på Bassas där. Tänk på din HP. Du. Vad ska jag bläddra fram till första? Oj. Ska vi ta dice plus strength bonus. Här. Ska vi se. Vi har det kvar. Ska jag flytta upp här. Där har vi det. Så ska ni slå alltså. Jaha. Varsågod slå om det där. Och vi har alltså en D8 tror jag. Ni har en D8, så det är en D5 plus 3. Nej. Typiskt. Har ni ingen strength bonus alls? Ja just det, det är plus strength bonus som sen också ja. På... Den lägger du på. Strength bonus, vad är det? Precis. Alltså. Ja! Plus ett då. Och sen är det samma slag fast man lägger till mind bonusen för att få magic points ändå. Ja. Vad sa du? Vad var detta som vi slog nu då? Det var för... Hit points. För hit points. Hit points, så då lägger, man, lägger jag på 5 där då. För det var plus strength som jag glömde. Mm. Sen var det ös och sen... Mind bonus. Hela slag då. Amen. Oj. Då max. Mm. Och så får ni tänka på Klas skills då. Då har ni då gått upp på jämnt antal levels, så påverkar det också er övriga skills. Yay, nu har jag plus 3 på att snika. Woo! I'm slightly less useless. Ah, ja. I still have the highest body count. Ja. Det kan vi inte snacka om sen när du börjar få... När du får... Fireball! Ja, det får jag nästa level. D6 damage per level in 20-foot radius. 5 D6 in 20-foot radius. Vad övergivet är det? Vi ska se vad nästa level är. Det är... 10 papper. Okay, level-tabellen här. Här har vi. 10 000 är level 5. Mm. Det magiska är level 5 när man är spellcaster. Då kommer allt roligt. Mm. Ja. Sweet. Ja. Vem var... 3/4 level så då fick jag en Babs. Ja. Ja. Tredje. 75% av din ja, level. Ja, precis. Då har jag en där så att vi level ja, 6 igen då. Faktum är att jag tror att uträknat så kan man följa base attack bonusen har jag för mig i Players Handbook. Mm.
kan man säga. Har du fortfarande lite problem med din styrka? Ja. Oh. Vill du bli av med den? Typ minus 3. Just det, Jonas är level 3 nu. Det betyder att han kan kasta av 2 spells. Ja, lesser restoration. Kostar din del av skatten? Nej. Ja, precis. Du får skänka XP till honom. Mm. Vi ska se, för jag ska ju välja en. Then I walk it off, you bastard. Signature spell. Signature spell, ja. Det blir... Just det, det har inte jag varit. Kakio moderate har det i för sig, men det... Ja. Det känns som det som är bäst. Av dem så är det ju det, absolut. Antingen del aid, men... Jag tror att Cure Moderate Wound kommer att kastas fler gånger än ja, ett. Det känns så. Så som vi slår så. Mm. I believe so too. Absolut. I believe I can die. I believe I can roll a one. Ja, det behöver du inte. Det behövs ingen tro för att göra det. Men... ett exceptionellt dåligt slag. Och det var Lik som gjorde en reflektion. Ja, han tog sig inte upp i graven. Han fick ingen sån där handugraven shot. Lesser Resurrection, vad sa du? Fick jag det sådär? Restoration. Det återställer en D4 poäng. Mm, jag kan kasta den fler gånger tills den är färdig, så att få tillbaka allt du ska ha. Oh! Jag känner mig väldigt, väldigt pigg och ja, glad. Blir väldigt alert. Du ser mycket bättre ut nu. Ja. Haha! Så. Åh, oh, så jag sträcker på mig. Så skönt det känns. Vad gör du, Harald? Eller Basse? Testa mina makron. Ja. Har du ändrat om dem? Ja, jag levlade ju. Ja, ja. Mm. Jag måste också gärna, för jag har fått lite mer. Vad heter din nya karaktär då? Runar Godson. Givetvis. Kunde du identifiera, menar du? Anders. Jag kan identifiera. Vilken tur. Det kostar pengar, men jag kan. Ja, men vi har ju jättemycket pengar. Pengar är inga bekymmer. Nej. Nej. Och dessutom levlar nu, så kostar det bara 70 GP per gång. Ja, precis. Men då kan du identifiera då en hand crossbow till mig. Ja, okej. Okay. Ja, det kan jag göra. När fick du den? Ja, för det med. I koboldgrottan. Är den ens magisk till att börja med? Kan jag bara... Jo, det är den. Det har jag ju redan konstaterat. Koboldgrottan. Det betyder att jag måste leta upp det. Säg att den är hand crossbow of ultimate destruction. Ja. Ja. Plus 20 foot radius. Det är unlimited fail. Range 2 miles. Hjälp, men jag lade nog den där kanske. Nu tar jag 70 guld till i port i guldet. Öppna keynote. Kobold. Ja, den är plus 1. Ah. Plus 1 hand crossbow. Plus 1. Vad gör den i skada då? En D4 plus 1. Plus 1 attack också då. Ja. Ah. Så är det. Mm. Men du, jag har med grejer här. Du får ju du får kolla om den här är magisk. Jag hittade en jävla tygbit förut. Ja. Ja, är den magisk tror du? Vet fan. Ska vi se. Ja, kolla då. Vad var det för tygbit? Var fick du den ifrån? Ja, jag hittade den där. Vad heter den nu? Den där Ogen låg och sov. Ogen låg och sov, just det. Sure, Mother Owens.
Säkra sår. Sure. Yep. Sure. Det är bra att ha osäkra sår, det är inte bra. Ja, jag ska låta det stå kvar bara. Eller 2D8 plus 2. Ah. Ah. Ah, jag hade en kniv också förresten. Jag kastade den. Vänta lite. Så det är likadant med Cure Light Wounds där då. Inte plus 3. Ändra den. Det är på level 3. Det är på level 3 plus. Ändra den. Inte ändra den. Ja, då är det osäkra sår igen då. Var det en sån eller var det en sån? Det var en. Men är det inte, ska det inte vara plus 3 om ni är på level 3? Nej, det var caster level så den kör... Det var en grön och blå till. DM-en här. Ja, men det, mycket det är sens när det står max plus 10, max plus 15. Det finns inga så höga spellevels. Caster level betyder väl? Caster level är din level. Var din level, ja. Asså, inte spellevel. Så frågade jag förra gången, då sa du att det inte var det. Jag missade ord. Nej, det är för fan.